Hallå allihopa, hoppas att ni mår bra. Idag, den här videon, som ni vet gör vi extremt mycket vloggar. Men just den här videon kommer vara en av de mysigaste och roligaste videorna vi kommer ha gjort på väldigt länge. För ni som känner oss vet att vi älskar Halloween. De senaste 2 åren har vi varit utomlands under Halloween och missat Halloween i Sverige, vilket har varit väldigt, väldigt tråkigt. Men i år, tack vare, på grund av, vad ska vi säga, corona, så är vi hemma i Sverige. Och idag, i den här videon, så ska ni få hänga med på en monsterfest här hemma hos oss. Det är full gång med utsmyckning. Det är också en liten spoiler alert här bakom mig. För det är nämligen så att den här videon är också ett samarbete med SF Studios. Och deras nya film Nelly Rapp. Nelly Rapps filmen släpps den 23 oktober. Och ni kommer få se trailern på den alldeles strax. Men först och främst så ska vi då spöka ut vårat hus med massa monstersaker. Vi har fått möjligheten att ha ett samarbete i den här videon med Buttricks. Så Buttricks står för all rekvisita. Och vi kommer även att sminka barnen till riktiga monster. Här är det. Nelly Rapp och Monsteragent släpps 23 oktober på bio. Och som ni ser har vi som sagt Nelly Rapp. Här är Marianne Mör, Björn Gustafsson, Johan Reborg och massa andra underbart härliga skådisar. Och tjejer, ni har ju smygtittat lite. Ja, ni har ju smygtittat lite på trailern. Innan vi visar upp trailern, vi ska kolla på den en till. Vad tyckte ni? Jättebra och läskig. Är det den, Nelly? Är du Alice flicka? Vad finns i källan? Monster. Nelly, inga monster i källaren. Spökare? Absolut inte. Vad är det här för ställe? Att du hittat hit, det beror ju på att du är redo. Din mamma var en riktig hjälte. Var inte hon bibliotekarie? Jo, men hon var monsteragent också. Du har sett alldeles för mycket redan. Men jag vill också bli monsteragent. För att bli monsteragent så måste man fånga ett riktigt monster. Oj. Vårt uppdrag är att skydda världen från monster. Det är liksom inte min grej, aldrig varit. Alltså hela Dracula-livet och så här, ja, bo i ett gammalt slott och få sån cap och så. Liksom så är inte jag. Spännande. Ja. Vi ska vara. Ja, okej. Okay. Vem ska vi sminka Hailey som? Den. Det blir ju så perfekt. Jag ska visa hon har en peruk. Ska vi gå igenom lite det här från Buttricks eller? Ska vi det? Så här ska Hailey bli. Den är ju verkligen, alltså kolla här, den här köpte vi på Buttricks. Och den är ju liksom identical. Lägg undan hörlurar, de behöver man inte ha, det är inte monstrigt. Okej, här är superläskiga händer. Och jag har en sån spindelnät. Spindelnät. Spindlar. Och här är spindlar. Här är såna spindlar som vi kan ha på spindelnätet. Just det, här har vi smink. Här har vi böcker så vi kan hänga på dörren. Vänta, vänta. Chloe, jag vet nog vem det här är. Chloe kommer också vara en läskig zombie. Och detta är ett spöke. Det här är ett spöke. Det här är jag. Lebbit. Oh no. Kommer. Den ska hänga vid dörren. Okej, men vi kan börja med att ta bort alla grejer som sitter fast då. Ja. Och sen har vi ännu mer dödskallar. Och vi har lite härliga tallrikar till vårt monsterfest. Vår monsterfest. Perfekt. Glitter. Det här är en ballong. Det är en ballong. Ja, en ballong. Och så här. Ljus. Ljus. Tror jag. Man lägger
Eller så ställer man ut den här. Ja, det är dekoration. Kolla, här har man sådana spännande sådana. Och sen ett muggar och med sådana. Muggar, lite äckligt så här. Och blod. Extra blod! Ja! Oj, så nice. Men om jag kastar den här på dig, Hille, nu då. Om jag kastar den på dig så kommer du få på dig då. Ett, två. Wow! Shit, coolt. Tänk att man kastar på kläder så här. Ja. Riktigt coolt. Men du, nu är du ju som en... Blåmärken på benen. Ja, det passar ju ganska bra. Du är zombie. Vi ska också sminka dig som en zombie. Eller? Ja. För det är ju precis som den här läskiga varelsen. Man kan ju typ göra en rosett av den här också, så blir det verkligen exakt så. Och så de här små grejerna. Ja, det ska jag försöka sminka. Ja. Det som är så roligt med eller då? Ni som vet, vet att vi bor i Kungälv. Och jättemycket av den här filmen är inspelad här i Kungälv. Man kan se Västra gatan, man kan se Torskogs slott, man kan se... Ja, det vi såg på trailern. Men vi vet ju, det kanske är massor i filmen som är härifrån, vilket är jättekul. Så att nu blir det sminkning. Och jag tänker att det här kan bli lite inspiration också för er som kanske ska fira Halloween. Och vill ha tips och råd hur man kan sminka ganska enkelt. För jag är inte något proffs, men oftast blir det ändå ganska bra. Och det krävs inte så många olika saker, utan lite pennor, lite glitter och lite blod. Så blir det superbra. Wow, även Chloe kunde vi kasta på glädje. Sjukt bra. Oj shit, nu är Chloe läbbig. Okej, okay, vem ska vi börja sminka då? Ska gå? Japp. Kolla vilka läskiga såna här då. Ja. Snacka om att klistra upp riktigt läskiga saker. De där ser riktigt läbbiga ut. Framförallt det där trollet. Tänk om det finns såna riktiga troll. Kolla där, vi är en rävul. Varul, va? Okej, okej, Hailey. Vad hette han nu igen? I filmen. Morbron, farbron. Han heter Hannibal, farbror. Och vad heter hon? Och det är Johan Reborg. Och Lena Sleva. Och det är ju Marianne Mörk. Okej. Och sen är det Björn Gustafsson. Han är ju från Romelanda. Bara det. Han känner sig som hemma. Och det är London, det är Mandy här, va? Är det Mandy? London, yes. Hallå, vad tar du vägen? Ja. Men Mandy har inte längre öron. Pappa, vad är det? Ja. Lilla jag vet inte, pappa han är ju sån typ nu. Men medan jag sminkar barnen kanske ni kan ta och dekorera med allt läskigt dekor. Alltså man kan ju välja att ha helt vitt ansikte, men jag tog faktiskt en jätteljus concealer för att få att hon blir helt matt i ansiktet istället. Så ska jag ta ett puder på nu som gör att hon blir ännu mer mattare. Sånt här har vi nu tagit. Börjat ta runt ögonen, lite munnipan. Sen har jag gjort ett streck ihop. För den här pennan finns att köpa. Nu är det nog svårt att hitta fokus på den här. Men så ser den ut. Finns på Buttericks. Och nu ska vi göra lite mörkt runt ögonen. Kolla på mig. Men zombisar ser väl ändå inte glada ut. Nej men släck Robin. Och pricken över det här tycker jag då. Eftersom att jag älskar glitter. Så kör vi lite glitter också va. Men du blir jäkligt cool. Du ser verkligen ut som hon på... Förutom att hon hade köttätande sår på kinden. Du fick lite streck istället. Men det rinner ändå blod från dina ögon. Scary bananas! Alltså, scary bananas! Kolla bara från det då. Kolla här. Kolla här då. Vet du vad jag tänkte på när jag såg det nu när du var där? I can see you. Vad kommer fram till, Amanda? Jag typ behandlade. Kom och sätt dig, bruden. Vad är det största spindelnät? Nej, det ska vi typ lägga typ i soffan. Är det tvn kanske? Trappa? Över tvn tycker jag. Ska jag blunda? Ja. Har vi sett på brasljudet på den här, eller brasan? Ja, bra idé. Gud, vad det är. Risky business. Jag ska bara stretcha ut.
Ser du något? Ja, ja. Men jag, man blir väldigt skrajsen alltså. Där. Det är jättekul, mamma. Vi behöver ta med spindeln som spinner allting också. Jag kanske lite spindlar. Den här röda. Eller? Den får se fett stor och läskig ut. Den här. Stark det var då, Amanda. Jag vet. Ja, alltså jag har väldigt mycket. Det får ju vara lite så här att det liksom hänger ner lite så här. Du kan också det. Jag finner om du vill. Ja. Alltså att det typ hänger ner så här liksom, för det gör det ju. Ja, på riktigt. Men jag sa att mamma kan det här med att sminka inför Halloween. Sminka inför Halloween. Åh, vad ni ska veta allt sitter på mig. Ja, stopp! Det känns som riktigt spinnande. Ja, riktigt. Titta mig. Wow. Eli, titta mig. Vi ska också kolla på film så vi måste ta bort spindelätten lite. Det är inga spöket i det då, är det? Ja. Där är förberett. Jag har lite sån här. Alltså att jag kan gråta, sån här blodig gråt. Vill du också ha blodgråt? Ja, det är en prick nedanför. Den här kan ju typ hänga. Den är inte så här. Den på. Den klippar. Det här tänker vi kan ha på bordet när vi har duket. Ja. Vi spiller sig lite på. Har vi använt allt? Mm. Ha på bordet kanske. Ja. Mm. Det blir nog för tungt kanske. Testa. Nej, det blir för tungt. Hailey. Hailey, Chloe. Men typ, testa. Kolla här. Nu är du läskig. Hailey. Typ lite så här när man har sänkt jag. Mm. Att du har tråkig. Oh. Visst är det bra? Mm. Okej, hur känns det, Hailey? Känns det bra? Ja. Hur känns det, Chloe? Det ser bra ut. Vad sa du? Ja, det är läskigt. Alltså, nu börjar det bli så här läskigt mörkt också. Vilket party vi kommer ha nu då? Vad vill ni ha att dricka? Oj, bort med saxarna. Blod vill jag ha. Blod. Jag vill ha blod. Vilket hattrick det blev med den utstyrseln, Hailey. Jag vill ha blod. Mm, vi får kolla i kylen. Jag vill ha blod. Jag gillar när den där spöket kommer börja leva sen. Kolla här, mamma. Kolla här, mamma. Om inte jag har blod, då går du. Jag älskar när Chloe ligger in. Ja, alltså, man kan säga så här att vi älskar Halloween. Vi lever verkligen inför Halloween. Men missa nu inte på lovet att gå på Nelly Rapp och Monsteragent. För att alltså, jag kan lova er att det här kommer bli, oj jäklar vad ljudet just det blev här. Alltså årets mysigaste familjefilm. Jag när jag såg trailern och som ni också sett i den här videon kände ju bara så här. Jag vill bara se mer. Det kan inte bli 23 oktober nu. All info om vart och när ni kan se på den här hittar ni i beskrivningen. Men 23 oktober är alltså den officiella biodagen. Det är då den släpps. Ja, så himla kul. Alltså, jag är så taggad. Och jag är så taggad över vår monsterfest. Det är verkligen, man kan säga så här. Det här är ju bara så roligt. Och alla den här rekvisitan hittar ni på Buttricks. Så
som vi har köpt. Jag använder mig lite av mitt eget smink, men också mycket av det som de har på dem. Då trycks jag hur mycket som helst. Vilket är väldigt, väldigt kul. Man blir nästan tokig när man går in och bara så här, åh gud, det är så mycket roligt. Och det kändes så kul att jag hittade just den helt rätta kostymen till Hailey. Med hennes, som att det var ju en zombie med i filmen. Chloe! Zombiehund, ja. Vad är det för någonting i det? Det får jag inte säga. Det är blod. Okej, okay, får jag säga dricka då? Nu kan jag säga vad det är. Det är inälver och blod. Mm, fräscht. Alltså jag vet vad du ska bli när du blir stor, Chloe. Skådespelare. Du är grym och skitläskig. Vad blir det gott? Nej, det vet jag. Glimmarna tog bara brett. Ja, det här var inte... Matilda Gross. Mm, det får vi inte glömma. Och sen visste vi ju vad de andra hette. Gud vad mycket vad händer nu? Det är sjukt mycket. Men Robin, sen när blev såna här ballonger eller sånt läskigt? Nej. Jag med. Ja. Yes, jätteläskigt. Men alltså man kan tycka att vi har en egen biostudio här inne just nu. Biostudio! Kolla här, har ni sett den här äckliga zombien? Ooh, lebis! Du är ett skelett, Chloe. Zombieskelett typ. Nej, jag ska leka. Japp, nu har vi spökfest ute här. Det regnar nästan lite, tror jag. Det är inte varje dag man har zombisar som... Men ni! Ska ni se? Spökena zombiga! Tycker ni, kaninerna? Tokisar. Hej! Hej! Jag ska bara säga att allt det här har varit på låtsas. På låtsas? Mm. Vadå? Men de här drickorna är på låtsas. Jaha, du menar att du inte är ett skelett? Nej. Jag som ändå trodde att du hade förvandlats. Ja, det ser ut så. Man kan säga att ni har spelat teater. Ja, vi har spelat teater lite och filmat. Men nu äter ni monsterpizza med spökslime. Nej, det var vanlig pizza, men vi bara säger. Monsterpizza. Men 23 oktober... Nelly Rapp och... kommer du ihåg vad den heter då? Nelly Rapp och... Monster. Monsteragenten. Alla som kollar på det här. Mamma, alla som kollar på det här. De kommer ju tro på det. Att du är ett riktigt monster? Ja, men det är ju tyvärr ett monster. Som vanligt också. Men de ska inte glömma att tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missa ingenting. Ha en jättefin dag. Hej! Vänta, man säger tack och hej, Eva.